Där är slutresultatet alltså. Nej. Nej, inte riktigt. Inte riktigt. Nej, han ska göra en step down här nu. Han har ställt. Ja, men jag får den ska jag göra. Du är så jävla gnädig. Jag tyckte det var perfekt. Så det var, men nej. Nu. Ja, det är du. Så oglappad spacer som du aldrig haft innan. Sådär. Så. Det var det första. Det var det första. Number 9. Det är bara ett halvfabrikat kvar i en ordning. Mm. Så här. Kan jag filma här vad vi har gjort då? Brad. Nu ska jag igenom en bra bit. Men du kan ju... Hör du? Ja. Pass. Pass. Prata fina grejer nu och sen kan jag svara sen. Pass. Så det. Han mäter. Det är ganska imponerande när han fick ett jobb. Det är ett hem för ensälliga införingar. Ensälliga? 145 kan jag ju... Vad är det då? Men så jag kan... Men du vet, dra inga mått utan bara ska svarva ner diametern så den passar i skivan. Det hade jag sagt. Jag fiskar upp massa siffror, men kommer fan inte ihåg hur gammal man är ens. Nej, du, nej. Hur gammal är du? 30+. 30+. Sluta räkna med 10 år sedan. Du hade min första ålderskris när jag var 20, så att... Oj, det var tidigt. Ja, jag hade liksom ingenting att leva upp till efter man fick gå på Systembolaget. Är jag i vägen för den här jobben? Ja, jag skulle precis visa vad vi skulle göra. Jaha! Så vi ska alltså få på den här bromsskivan, va? Och... när man köper de här drivaxlarna så är diametern för stor, yttre här. Så då måste vi svarva ner den. Så vi får i bromsskivan. Och sen så måste vi svarva ner navmåttet här också. Så vi kan centrera bromsskivan här då. Och göra en step down. För att få dit spacern. För som ni ser, ja, vi kan filma här. Det är inte samma mått. Så vi vill ju ha både bromsskivan centrerad och spacen centrerad på navet. Så vi slipper onödiga obalanser i onödan. Så det är det vi ska göra. Det är precis som miljöskalan man vill göra. Den här processen ni ska få se nu kommer speedas upp. Ja, så ser ens kört ut. Det kan ju göra det. Vi har ett tillfälligt avbrott i tillverkningen. Då tar man fram Doris. För att bända bort Berit. Bära. Är det där? Där. Kolla här. Han landar där borta den jäveln. Flyger det grejer om? Ja. Den är rätt snyggare. Ja, fast det är jävligt vasst. Ja, som fan. Det går att skära ihjäl så fullständigt på. Det vet jag. Så har vi erfarenhet. Jag var liten så... kompis till mig, jag tyckte de var jättefina svarvspån och så grova, långa, totalt. Det skulle han inte gjort. Fy fan. Då blir det ganska imponerad så. Då fortsätter.
vad gjorde du av skjutmåttet nu? Måttet, vad skulle det vara? Det? Ja. 146 av vad? Ingen aning. Nej, inte jag heller. Är det 146 av det? Ja. Ungefär så. 152, hur mycket ska vi ner då? 6 mm. Ja. Korrekt. Bra, ni med. Ska ni 3 mm? 3 åt gången alltså. Nej, 1 mm åt gången. 1 åt gången. Ja, det kör nog inte hårdare i det här. Nej. Det är ju... Det är online. Säkra för osäkra. Inte mina grejer. I'm just calling to say I... Mäta nu. Nej, nu ska vi vara rätt. Fan ta dig, vi mäter då. Fan. För det kändes som att du tog 6 mm nu. Nej, jag tar 4. Hoppas jag, annars kan jag inte göra det. Nu får du 8. Ja. Nej, vi ska plocka på en tiondel. Men det såg ut som du tog mer andra gången, var det? Jaha! Men det var nog bara att det syntes. Det kanske var att det var varmt också. Så. Som gjorde att det vart en blå rand, jag vet inte. Blå rand? Ja, det såg djupare ut. Jaha, än vad det var. Det var missfärgning som gjorde det. Men 68,2. Ja, 68 blir bra. Ja. På... Och sen 7 mm tjock. Kolla. Så här, hur mycket? Den är 68. Ja. Nollar du skjutmåttet? Då får du ganska snabbt reda på hur mycket du ska ta bort. Mm. Och hur djupt nu med? Va? Nej, det var inte så jävla. Skämt där på din rör igen. Kan vi komma förbi? Ett uppstöd så vi kan köra. Det kan. Vad sa vi nu? 3? Va? Vad sa vi nu? 3? 3,2.
Då ska vi se hur ska den passa skivan. Den gör goda. Och när man har slipat av det. Varsågod. Glappar inte heller. Det är otroligt. Knappt som trott. Sådär. Och så skriver vi ner till 65. 65. 7 mm ut. 7 mm. Ut. 65 då kanske. Är det verkligen 7 mm tjock skiva? Mm. Knock on wood, med knock on steel. Ja, typ den. Mm. Ja, bra. Så blir det jävla trasslet, men det gör jag inte. I'm just calling to say I... Så 165 sa vi. Säger jag inte. Jag kan ha sett på kameran, men jag såg inte ändå. 65,03. Jaha, han ska ner till 64,98. Nej, det är bra nu. Det är bra. Ja, men han kommer bli den när jag putsar den sen. Ja just det, han ska putsas också. Ja, just det. Man känner man på den här ytan så är det som man blir spy. Det känns som att... Det känns som att det är långa jävla trådar som ligger om vartannat såhär. Skitäcklig yta. Och ibland så släpper det bitar och de är så jävla smala och tunna och vidriga. Så när man får dem i fingrarna så hittar de inte. Mm, det syns faktiskt i kameran att det är rätt äcklig yta. Ja, det är fruktansvärt för man... Fan. Jag köpte en sån här Karl-Ove-hylsor från Apex en gång med såna där på. När jag drog mutten och bara kände så här i handen. Fan, så här lång jävla grej räckte in. Smart och lite äckligt. Det är liksom helt godkänt. Mm. Ja! Lite överkurs kanske. Nej, men vadå? Då ska jag sitta typ 800 häst och spinnande hjul, jag menar. Nu jävlar snackar vi överkurs. Vad har sagt så här.
Det här ska bli spännande. Han kan svarva, men kan han klippa till en sula? Fladdrar han? Men det är sån här special, du vet. Gubbfötter kommer det snart till att vänta på det. Det har jag. Jag har redan ont i fötterna, så det är lugnt. Jag tänkte ta det så här, kör med kross igen och börja havra lite. Nej, det är lugnt. Alltså, jag kan ta mina kollegor och flytta på mig, eller hur? Stick. Men det försvinner nog. Ja, men sådär. Nu är drivaxlarna färdiga. Så nu drar vi till garaget igen. Fan vad jag är duktig! Hallå gott folk, vi har en suddig dag. Fan vad det hänt grejer här. Han har sålt bilen till Peter. Peder. Jävla svårt namn måste vara för en del. Så där då. Nu är vi tillbaka i mitt garage. Ja, det har hänt lite i alla fall sen vi filmade sist. Vad är det? 2 veckor? 1,5 vecka? Ungefär. Ja. Vi har ju fått dit. Den är nästan färdig, men vi är inte helt svetsat till den. Men det är så den motorfästet kommer se ut. Sen har vi andra sidan. Det är i stort sett färdigt. Nu valde vi att ha den rätt ner då. Och det? Men jag får inga sulor i skorna. Nej, men du ska få klippa till dina sulor. Du ska kommer göra det under tiden vi pratar. Det kommer bli mycket svordomar. Precis. Nej, men det, alltså, det här kan ju idiotiskt lyckas med också, för det är storlekar där. 8, 10, 8. Men vi filmar nu. Ja. Ja, vad du har så. Jag behöver en sax. Vad gör då? Det här är bussningarna som vi kör med till motorfästena med då. Yes. Det är som en liten plastkapsel under, så det blir lite dämpat i alla fall. Så det blir bra så han står stadigt. Det är så hela bilen. Och sen kan vi hoppa in i bilen här då. Här har vi också, när vi väl fick dit låda med växellådsfästet och det. Då insåg vi att det var väldigt trångt i tunneln. Så då valde jag och... Det var så pass trångt alltså? Ja, precis. Det gick emot till och med i lådan när han skulle vara där han låg liksom. Så då... Vi kapar upp så bygger vi en ny växellådstunnel helt enkelt. Mm. Och sen här bak, det är här har hänt mig steg. Fått lite en riktig jävla bärspår. Det är liksom... Flytta på den här, då är du körd. Då har du en ramsned bil. Ja, precis. Det är ju så pass hårt överallt, så det... Men kröker vi den här så... Då är inte bilen så himla rak längre. Och sen kylarfästen med den. Har vi ju... En fickhandsprofil och sen... Den filmar här uppe. Ser man lite tydligare. Det är försänkta gummikuddar. I profilen. Mm. Det var smart. Bara för att det ska bli... Lite gummipengt om det här också. Det var jävligt smart, ja. Måste jag säga. Ja, det får vi hoppas funkar. Sen är det väl mycket mer. Vi har fixat insugsflänse till insuget också. Sen har vi med släcksystemet. Vi har gjort ett litet förnuligt fäste. Så. Det är fastskruvat eller något fastsvetsat där. Då släpper man den med slangklämmen bara. Så, ungefär. Jag har fortfarande inte fixat färdigt stolfästena, men det kommer någon gång. Mm. Någon gång. Och sen har jag även fixat insugsflänset då. Som vi ska modifiera om så att vi får dit det så. Okej.
Så vi svetsar fast. Så. Ja, men det var allt för den här episoden. Glöm inte och följ mig på Instagram. Här någonstans. Det var i början av filmen också. Så ses vi i nästa avsnitt. En nya sumo. En sax fick han låna.